Fråga 1. Vi befinner oss i landet som kallas för Skärgårdarnas land. De är kända för sin arkitektur och design och deras ketchup smakar skit. Vi har anlänt till DK Köpenhamn. Vi är på Mikael och Beer Week. Eller Beer Celebration är det ju. Välkommen. Hej, vad ser du fram emot idag? Nej. Bira, bärs och öl. Gott. Jag börjar få träningsvärk redan. Här är en. Hallå. Hur är läget? Jo, det är bra tack. Men nu vill man ju bara köpa första ölen här. Så man kommer igång liksom. Men fan, var fan ska vi börja? Vi måste börja med lite pils va? Ja, lite pils eller lager. Låter bra. Vi börjar med det. Här har vi riktigt seriösa ölfantaster. De har protokollföring och en avsmakningsbricka. Intressant. Det gäller att vara snabb nu, alltså. Man kan inte stå i kö för länge, så alltså. Man måste ha något direkt. Vad tog du för något? Guava Goose heter den. Collective Arts. Det var en sur variant, men den var god. Är det Crooked State vi köar till nu, eller? Ja, Jakob förstod det. Jag har aldrig hört talas om den. Det blev sur direkt. Det blev det ändå, alltså. Thank you. I'll take that one. Thank you. I'll take this one. Vi sa inledningsvis skulle vi börja lätt med kanske en pilsner eller en lager. Det blir en suröl. Det kommer döda hela tungan. Det var riktigt jävla sur också. Typ det suraste surölen jag smakat. Alltså, prova den. Skål. Ja, det var riktigt jävla sur. Ja, det sticker i näsan. Mm, den var helt okej. Okay. Jag glömde ju bort, man kan ju vaska för det är ju uppenbar i 4 timmar. Vi ska ändå ta det lugnt. Kanske. Just nu känner jag att vi skulle ha valt öl innan vi kom in här. För att nu blir det blir för svårt att välja. Alltså jag, vi bara kör go with the flow. Alltså, det är för sent. Go with the flow, kan passa paradox. Get ready! Hur många öl har du druckit? 4. Hur lång tid? 10 minuter. Det är ett jävla tempo när man kommer in i snurran här. För då är det bara att svepa och ta nästa. Man vill inte, det är svårt att komma ut från baren. Ja. Men nu dricker jag en Cloudwater Bellini. Slushy. Så det var väldigt fin färg. Och ja. En liten 8-procentare. Gött. Yeah. Skål. Väldigt intensiv smak i denna staten. Var från Finback Brewing. Kommer dock inte ihåg vad den heter. Vad heter den, Bernan? Något med dubbel V. Finback. Ja, Finback Bryggeri, det kommer jag ihåg. Men vad ölet hette. Men var god också. En 12% i stout, stadig, väldigt intensiva smaker som sagt. Fille gick på den 14% cherry wine mjöden direkt. Men den åkte i vasken. Vaska. Denna var från Cigar City. Väldigt mycket smaker i början, sen så avtar den ganska mycket. Kommer dock inte ihåg vad den heter. Något på X tror jag det var. Mm. Ja, det tycker jag faktiskt var. Vad god då? Vad är detta? Jag bara tog någonting. Jag vet fan vad det heter. Det är danska. Jag är inte så jävla bra på det. Vad tog du för något? Jag tog en stout från Cloudwater. Kommer ju tyvärr inte ihåg vad den heter. Jag googlade upp, sökte precis i appen men hittade inte den där. Det skulle inte vara en deepa enligt appen. Det skulle inte vara någon stout idag. Men den var trevlig. Rätt mycket kokos. Smakar stout. Kaffe, kokos. Gott. Vad dricker du för något? Cigar City. Vad fan heter den? Space Pope. American IPA. Är den en god då? Ja, den är len. Len och fin. Ren och lätt ner. Nej, fy fan. Smakar... Gustav och jag snackar och Jakob är lätt liksom. Jakob. Jakob, var är det? Jakob.
Jag stod och kallade på dig ju. Vad är vi inne? Skynde? Ja. Skynde? Ja, då får jag halsa i det här vattnet så kör vi. Ja, det blir en musikfog härifrån Tio Öl. Åh, jävlar. Den luktar frukt. Jag tog någon trippelipa från Tio Öl som skulle vara zero IBU. Så i noll beska. Men det blir lite konstigt, men hade vi att ha lite beska? Ja, men alltså smaken med det är bara juice. Alltså i och med att det är verkligen noll IBU. Ja, det är lite märkligt. Men gott. Ja. Det är något som saknas ändå. Det är en multivitaminjuice helt enkelt. Utan vitaminer. Spontan hexadruple passion fruit. Från Michele. 10,6% sour här. Den är så jävla sur. Så att det svider i magsäcken. Om du hade gett en snabbetyg, vad hade du gett den? Ja, men den är ju trevlig ändå va? Lite för mycket syra skulle jag säga. Men ja, en 4 av 5 skulle jag väl säga, tänker jag. Mjukt. Ja, det är gott. Gott, som de säger på Instagram. Största tipset idag, Rare Barrel har varit bra tycker jag. Och The Brewery har ju en lågalkoholig sour med grapefrukt och salt tror jag det var från den fruktserien som var riktigt nice också. Ja, LM11. Följ Instagram. Följ de här grabbarna också på Instagram. Jag är inte där än. PH är ju uttalad icke-öldrickare. Men jag gillar att han gör ett försök. Han var med oss på Öl- och Whiskey-mässan och nu är han på Michele Beer Festival. Den var trevlig. Ew. Nej, inte riktigt min grej. Okej. Besviken. Ja, nu så hittar jag, tror det är Vitryssland och Rysslands flaggor. Vi ska testa Midnight Project Selfmade Brewery. Häng med så testar vi. My cameraman is over there. De var väldigt skeptiska till micken när jag kom dit till dem. En vegetarisk gås från Ryssland. Smakar kompost och äppleskrutt. Det var inte så gott. Okej, den börjar ta sig ändå. Den är ganska trevlig. Nice stämning. Massa folk som gillar öl. Här är ett nordkoreanskt bryggeri. Så vi får, här går det faktiskt en kontrollant som kommer min vänster nu. Har ni någon koll på detta bryggeriet här? Nej, det har jag faktiskt inte. Ja, det är väl inte så många som finns. Ja, men det är väl ganska trevligt att de är här. Ja, ja, för fan. Jag har full respekt. Det är väl det enda som har kommit ut därifrån. Hello, which one do you recommend? Number one. I take number one. Enjoy. Thank you very much. Okay. Är det number five det där? Rismalt, denna. Ja, men denna, number five, var mer spännande. Nej, men den här var ju mer en semesterlager, typ. Men den var ju god. Te Donggang Brewing Company. Spännande, den här smakar ingenting. Nej, men den var ju mer spännande än number one. Det här är spännande. Det här är en Wild Ale från Finnman. Trevlig. Lite viljast och sånt. Ja, men det smakar lite så här fläder också. Ja, det gjorde det kanske. Jag tänkte kolla vad Stockholm Brewing har. För att de har lite så här blandat så här cellar brewing och så vidare. De har lite alltså så här källarjäst öl med eklagat och så vidare. Och sen har de lite vanliga pilsen också. De har väldigt blandat. Verdant är också sjukt bra. Och bra här. The best one. Nu gets things done, man. Yeah.
Let's do this. IPA, Simcoe, Nelson, Mosaic, quintessential New England IPA that we make. It's, 6.5% and it's, it's ace. Named after Neil Cassidy, Beat Generation, driving around the US giving away acid on a bus called Further. So, yeah, man. Enjoy. Är man så schysst så är det direkt plus 1,5. Jag vet inte ens vilken jag fick. Och detta är den första gången jag någonsin får testa Verdant. Ja, det är gott. Var den så lite fyllig, mjuk eller? Det var IPA du har då. Jag tyckte faktiskt att Pale Ale var bättre, alltså apan. Prova den istället. Pale Ale var bättre, men båda två var fruktansvärt nice. Bissell Brothers. Hasslein Hässle tipsar om den här dubbelipan. 4,5 på Untappd har den visst. Luktar gott. Namnet kommer från att det är Amerikat. Så är Woohoo! Jävla loser. Ah. Tydligen är det en grej här att när någon tappar ett glas så klappar alla och skriker. Men swish i Amerika, det är när bollen sitter rakt ner i korgen på basket. Vi får väl se om den här ölen är lika fin som ett sånt skott. Undertoner av gurka. Tänk, faktiskt, ja. Sältan från en gurka. Men den sa swish. Ja. Sältan från en gurka. Jo, men vadå? Picklad alltså, gurka. Detta är high level smaksätt. Ja. Jag tänkte mig en vanlig grön gurka. Jag tycker det var ganska trevligt, men pilsner var jävligt fin. Alltså är det inte lite kul att de har ställt det nordkoreanska bryggeriet bredvid det amerikanska bryggeriet? Ja, här kommer de överens. Ja, här är broderlig ölkärlek. Behövs lite bra craft beer för att vi ska komma överens. Så nästa sånt toppmöte politiskt. Det är här. Så vad tycker du om öl? Supergod. Det är så mycket bra öl här. Så hälften kunde vara nog, eller hur? Det är riktigt bra. Ja, topptipset än så länge. Blueberry tart från Bottle Logic. Ryssen där borta har en gåse med någon slags salladsblad i. Supergott. Ska vi se här, får ni en live-recension av OO's pilsner också. Ja, bra skit. Ska vi ha coconut stout eller ska jag ta till dig också? Ja, vi tar en av varje. Ja. Är det rekord? Alltså jag vet ju inte vilken siffra av öl detta är just nu. Så nu har vi coconut stout och en blueberry tart. Så vi bara kör. Ja, vi kör. Jag tror att vi har otroligt olika smaker i våra munnar just nu. Det här är högstadiedisco, blåbärssidor. Sjukt gott faktiskt. Ja. Otroligt gott. Hur var din? Detta kan vara den lenaste stouten jag någonsin har provat. Alltså så här, den var bara krämig och nej. Men med smak av coconut eller? Ja, ja, ja. Oh, ja, man känner kokosen. Ska vi köra en switcheroo? Ja. Skål. Ja. Oh, jäklar! Den här är jättegod. Ja, det var så gott. Alltså det här var så jävla gott. Ja, den här var otroligt god. Jag håller med. Det är också väldigt mjuk och lättdrucken. Ja. Än så länge hade jag väl velat säga. De här två är topp 5. Jag håller med verkligen, men det är kul att ett bryggeri kommer med två så olika öl. Ja. Det är verkligen olika. Men varför gillar du Bottle Logic? Varför var du taggad på att testa dem? Jag följer byrån som gör deras grejer. Så jävla snygga grejer. Ja, så det var därför. Och det visade sig vara svinbra. Men det är väl dags att avrunda, känner vi. Vi har ju testat så sjukt jävla mycket öl. Och goda öl. Ja. Men det är så allting bara går ihop nu. Fan, alltså, dricker jag en dipa eller en suröl? Jag vet inte. Alltså. Men det är lite så här, i och med att man inte betalar för ölen här så blir det lite så här. Okej, ge mig en öl, så går man vidare. Det var ingen kö, då tar jag där. Men det har ju varit jävla kul. Ja, verkligen. Lite annorlunda upplägg än de andra festivalerna jag varit på. Ja, vi har ju träffat massa roligt folk också. Testat nordkoreansk öl också, vilket är helt sinnesfullt. Ja, det var kul. Ja, det är kul att Kim Jong-un skickar hit dem. Det är inte så jävla ofta man smakar en sån, va? Ketchup. Nej, det kommer efter. Skål och tack, samma. Ja. Om ni inte har satt er fot här på Mikkeller Beer Celebration någon gång så rekommenderar jag att
kommer hit nästa år. Och vi tackar Danny som har hjälpt att filma. PH som hatar öl men ändå vill ställa upp och följa med och dricka öl. Kristoffer som har svinmycket öl på en täp. Konfall som bara älskar öl i allmänhet. Jajamän. Skål! Skål! Så tar vi en när vi filmar också. Vad sa du? Så tar vi en när vi filmar också.